Det är mycket som börjar växa på flickor när de kommer i puberteten. I vilken takt och ordning det sker varierar helt från person till person. Men det hela tar ungefär 5-6 år innan det är klart. För flickorna är det första ofta brösten. Det blir knöligt, det kan vara ömt under bröstvårtorna. Och i något skede kan det ena bröstet se ganska mycket större ut än det andra. Men det är någonting att bekymra sig över. Det är helt vanligt och det jämnar nog ut sig så småningom. Någon kan få bröstren som 8-åring medan någon annan får vänta tills man är 14. Storleken och utseende på både brösten och bröstvårtorna varierar lika mycket som storleken och utseende på människor överlag. Allt är helt normalt. Det växer också mellan benen. Ja, hår förstås, men också blygdläpparna och klitoris blir större. Flickor har 2 par blygdläppar. De yttre och de inre. Och det är inte ovanligt att de inre hänger längre ner. Blygdläpparna blir dessutom mörkare och lite skrynkliga. Och mellan dem bildas en vitaktig gegga som heter smegma. Den är till för att smörja klitoris och blygdläpparna och är alltså nyttig. Ja, och smegma är inte samma sak som flytningar. Flytningarna kommer inifrån slidan och är ett tecken på att den är frisk. Det är väldigt olika hur mycket flytningar man har. Somliga märker den knappt, medan andra tycker att trosorna känns kletiga och fuktiga hela tiden. Man kan använda trosskydd, om det riktigt behövs, men inte hela tiden. Det blir för tätt. Se istället till att tvätta underlivet med ljummet vatten och byta trosor dagligen, så blir det nog bra. När du får flytningar är det också ett tecken på att mensen är på kommande. Flytningar kan du ha allt från någon månad till över 1 år före mensen kommer. När den sen börjar kan det börja pang på och komma varje månad. Eller så kan det gå flera månader mellan första och andra mensen. När den har kommit igång ordentligt är det vanligast att man har mens 3-6 dagar varje månad. Här är 20 ml och här är 80 ml. Och när man blöder så kan det komma så här lite eller så här mycket och allt däremellan under en mens. I mensen finns det också kroppsvätskor och slemhinnor från livmodern. Så det kan nog kännas mer än det här. Man kan ha ont under de första mensdagarna. Ja, också riktigt ont. Ibland kan det hjälpa att man virar en varm filt runt sig eller sätter en värmekudde på magen. Om det inte hjälper så kan man ibland ta till värkmedicin. Så finns det ju de som knappt märker att de har mens. Tycker du det är pinsamt att du är längre än alla pojkarna på klassen? Ta det lugnt. De kommer nog troligtvis att växa om dig. Det är bara det att pojkarnas pubertet börjar ungefär 1-2 år senare än flickornas. Och kom ihåg, fast puberteten har börjat så kan det gå långa perioder, ja till och med flera månader utan att någonting nytt händer. Så oavsett om det hela går snabbt eller långsamt, om det går i jämn takt eller hoppigt, om du får stora bröst eller små bröst och så vidare, så är variationerna nästan oändliga. Och det är som det ska vara.